Så det var så här jag brukade stå med mina bröder när vi trixade. Och så kunde jag tappa bollen någon gång så här. Jag brukar alltid kika över och se så att de upptagna tog upp den direkt och fortsatte. Så var det 16, 17, 18, 19 så här. Så kom de fram och de bara, hur mycket fick du? Jag bara, hur mycket fick ni? De bara, med 16. Och den andra 17. Jag bara, men jag fick 21. Så jag vet inte riktigt om de trodde på det helt, men för mig var det att jag hade vunnit. Jag gick igenom 100 krisen jag var liten, så jag har testat alla frisyrer man kan testa. Och oh, herregud, det är bra att i alla fall man gick åt rätt håll. Här är i alla fall jag. Titta. Landslagsaktuella. Så vi kom med landslaget första gången. Jag och Michaela. Mm. Ja, jag trivs bäst som forward, det är mycket roligare. Sen är det mycket jobbigare att vara mittfältare. Jag trodde inte att jag skulle bli uttagen, för min kallelse kom en dag för sent. Så, ja. Du blir lite överraskad. Ja, alltså det är riktigt skoj. Jag fick dra på mig svenska landslagströjan i Halmstad. Då var första gången jag fick ta på mig landslagströjan. Och det var en mäktig känsla och jag kände att det här vill jag göra om en miljon gånger till. Det har varit en dröm som jag var liten att få spela för landslaget. Och, jag försöker alltid ge allt varenda gång jag har på mig tröjan. Och det bär med mycket ansvar, men jag gillar det. Och älskar att spela landskamp. Straffar man ett undan utav England, men det visar kanske att Slärne sköter stolpen. 1-0 Sverige! För henne har det ju varit viktigt det här att visa att hon aldrig ger upp. Hon känns ju gammal och vis och 19 år på en gång. Det är en väldigt märklig kombination där som när den stämmer, ja, men då är hon både den här tekniska dribblen som är respektlös och den här trygga mamman som alla kan luta sig mot på planen. Och det var ju det vi såg 2019. Den kombinationen, den satt ju perfekt där då. Det blir en svensk medalj, det blir brons. Hade vi tagit oss i final, då hade vi slagit USA. Det är jag så säker på. När hon äntligen får sitt stora globala genombrott, det tycker jag är 2019. Och då är hon ju nästan defensiv mittfältare. Och det tyder på att man inte ger sig. Hon vågar bryta upp, förändra någonting. Så hon är en modig spelare. Modig och klok. Och därför så har hon blivit den här stjärnan. Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal och det gör du via den här knappen. Vi ses! Hej då!